Efter många individer och stora aktörer inom den undre världen i Malmö häktas eller sätts i fängelse i Sverige och utomlands så blossar en ny intensiv och våldsam konflikt upp. Nu 36-årige och ökände Imad döms till 13 års fängelse för ett knivmord efter ett gatubråk på Grängesbergsgatan i Malmö 2011. Det var under ett bråk utanför en nattklubb som en 35-årig man blev knivmördad efter att han nekat Imad och andra personer inträde till klubben. Mannen blev knivhuggen i ryggen och avled efter 4 dagar på sjukhus. Imad blev dömd till 13 års fängelse för mord men nekade till brottet. 2012 föll domen mot Imad och han avtjänade 6 år av sitt 13-åriga straff. När han satt häktad för mordet försökte han smuggla ut brev där det bland annat stod att den som vittnar mot Imad på en rättegång kommer att dö. Vid ett tillfälle den 1 augusti 2018 lyckades han rymma från sin permission i Kalmar innan han tillfångatogs igen. Imad har sedan han släppts ur fängelset varit i fokus för Malmöpolisen och varit utpekad ledare för en kriminell gruppering. När Satudara MC etablerar sig i Sverige så blir senare Shahin, som då varit en central figur i Malmös undre värld sedan många år, ledare för en ny avdelning som kallas Satudara Assassins i Malmö. När andra aktörer försvinner av olika anledningar försöker Shahin ta ännu mer mark och flytta fram sina positioner för att få mer makt. Shahin har tidigare suttit häktad och misstänkts för anstiftan till mord, utpressning och flera uppmärksammade sprängdåd som ibland kallades termosligan på grund av förtjusningen till termosbomber. Det finns flera obekräftade teorier om vad som ligger bakom början av konflikten mellan Imads och Shahins grupperingar, men att den uppstår är ett faktum. I februari 2022 börjar saker eskalera. 12 februari 2022. Män från Imads gruppering i Malmö samt danskar som är kopplade till ett samarbete med Imad uppges i krypterade chattar har jagat runt samer och andra personer från Satudara Assassins under hela dagen på olika platser i Malmö. 17 februari 2022. Klockan var strax efter klockan 16 den 17 februari när flera personer larmade om skottlossning från en snabbt körande bil i Malmö-stadsdelen Bunkeflo. En ledig polisman har vittnat om hur han såg en bil som verkade jaga efter en annan bil. Fönsterrutan på passagerarrutan var nervevad och flera skott avlossades från bilen mot den andra. Ett av skotten träffade den jagade bilen. Ett skott träffade en balkongdörr i en lägenhet 65 meter bort. Ingen person träffades av skott i samband med skjutningen. Brottsplatsen på Gottorpsvägen spärrades av och tekniker säkrade 2 hylsor samt en kula på platsen. 3 män från Satudara Assassins grips för att vara de som utförde skjutningen. 2 av männen, Samer och Milad, greps redan samma dag. Paco greps ett par veckor senare. Måltavlan för skjutningen var Hassan, som är nära kopplad till ledaren Imad som bor i Bunkeflo. Kort efter skjutningen inträffat blev det stor aktivitet kring Imads adress i Bunkeflo strand. På polisens kameror vid Skräddarubyn kunde det konstateras att en bil som stämde överens med bilen som blivit beskjuten kom till platsen kort efter skjutningen. Ur bilen kom Hassan och det var sedan mycket rörelse kring måltavlans bil samt en annan bil på platsen och kring Imads lägenhet. Ett antal personer lämnade platsen i bil och kontrollerades. I den kontrollerade bilen satt bland annat Hassan som bedömdes vara målsägare vid skjutningen då patruller anträffade skotthål i bilen som lämnats kvar i Skräddarubyn. De 3 gripna sedan häktade männen blir åtalade och bland bevisen mot de misstänkta finns bland annat prov från deras ansikten och händer som visar att de har varit i nära anslutning till ett skjutvapen när detta avfyrats. Pistolen kastades ut från bilen efter skjutningen i Bunkeflo men säkras ganska snabbt av polisen. DNA-analys ger en 4+-träff på Milad på vapnet. Tändsatspartiklar säkras också på handskar han haft på sig. I tingsrätten frias Paco medan Samer och Milad fälls. Sedan i hovrätten i november 2022 frias även Samer för skjutningen medan Milad fälls. Skottlossningen följdes av ett antal sprängdåd.
Dåd som polisen misstänker var hämnd från Imads gruppering för skjutningen och mordförsöket. 18 februari 2022. Redan dagen efter skjutningen i Bunkeflo så hittas det en skarp termosbomb utanför dörren på Styrbordsgatan i Malmö, där Samer är skriven. Bomben exploderade inte. Lite senare, samma dag, så sprängs det en sprängladdning vid entréporten till Thomsons väg i Malmö, där en av Samers systrar är skriven. Bomben orsakade kraftiga skador på fastigheten och egendom, men inga kroppsskador rapporteras. 21 februari. Vid häktesförhandling i tingsrätten för Samer och Melads inblandning vid skjutningen i Bunkeflo inträffar misshandel. Målsägande Hassan, som är på platsen, får ett knytnäveslag i ansiktet av en Satudarah-medlem som fäller honom till marken och kaos utbryter. Imad lägger sedan kommentaren i hemliga chattar. Om han hade varit på plats när de attackerade Hassan så skulle inte ens insatsstyrkan kunnat stoppa honom. 23 februari. En ny sprängning inträffar vid entréporten till Teknikergatan i Malmö, där Melad är skriven. Det var en kraftig explosion som ställde till stora skador, men inga personer blev skadade. Samma dag inträffar en ny sprängning vid entréporten till Hårdsväg, där en annan syster till Samer är skriven. Även denna bomb skadade ingen människa, men orsakade kraftig skada på egendom. I samband med och efter dessa händelser så frihetsberövades Imad och flera medlemmar från samma gruppering misstänkta för sprängningarna. Utpekade gängledaren Imad har nu i slutet av 2022 tillsammans med ytterligare 3 personer åtalats för sprängningarna i februari 2022. Enligt kammaråklagare Mårten Alvesson placerades bomberna ut för att hämnas på den rivaliserade konstellationen, och de var fullständigt likgiltiga inför att oskyldiga skulle kunna komma till skada eller dö när splitter flög upp till 300 meter från bomberna. De åtalade männen nekar till brottsmisstankarna. I förundersökningsprotokollet framkommer det saker gällande konflikten i olika avlyssnade och inspelade samtal Imad har. Mitt under händelserna, under timmarna mellan de 2 sista explosionerna i februari, ringde telefonen hos en polis som jobbar med det grova kriminella våldet. Det var Imad som ringde, och hans telefon var sedan länge avlyssnad av polisen. Gängledaren var tydligt besvärad av uppmärksamheten från polisen, och nu vill han veta om han var efterlyst. Under det över 13 minuter långa samtalet pratade gängledaren och polismannen om flera saker, bland annat om konflikten som nu eskalerat. Polisen säger: ja, men du vet precis varför. De här jävla bomberna, och därför så är det ju fullt tryck igen ju. Imad säger: är vi röd? Är vi i röd konflikt nu igen? Polisen säger: ja, det kan du tro. Imad säger: ja, nej, men du vet man, det är sådana onödiga grejer egentligen, mannen. Du ska se, det kommer lösa sig. Polisen säger: ja, men lös det med Shahin, så backar vi tillbaks igen i vanlig ordning. Imad pratar om att han ständigt blir kontrollerad av polisen. Va? Jag svär, de börjar tröttna på det själv, du vet. Jag bara, det räcker. Jag har sagt till dem: det räcker, mannen, ni stoppade mig för 3 minuter sedan. Gängledaren om konflikten mellan grupperingarna: jag vill bara göra pengar, mannen. Du vet själv, jag vill bara göra pengar. Jag vill bara göra affärer, mannen. Jag vill inte ens hålla på och kriga för saker som är helt onödiga att kriga för egentligen. Förstår du? Imad bråkar med Shahin. Men du vet, det är ju en stor del till detta. Du vet, nu också. Du vet, jag håller på att prata. Det är ingen hemlighet. Jag håller på att prata med Shahin. Och kolla om det finns problem mellan mig och honom. Men tydligen så finns det inte problem mellan mig och honom. Imad och polisen tycktes också dela åsikt om hans rival, 31-åriga Shahin. Under det avlyssnade samtalet berättar Imad om att han inte ger mycket för vare sig Shahins ledare egenskaper eller motorcykelintresse. Polismannen håller med. Ja, han har fan inte sett en motorcykel på vykort ens. Och sådant jävla töntigt namn. Assassins. Även i ett annat samtal diskuterar Imad, Shahin och sprängningarna. Imad säger i samtalet att han håller på att prata med Shahin,
och att problemen finns mellan Shahin och någon Imad umgås med. Imad säger att han vill inte ens hålla på och kriga för saker som är helt onödiga. Den andra nämner bomberna och säger att Imad bör lösa saker och ting med Shahin. Varpå Imad säger att han ska ha möte med Satudarah i Danmark och dessa ska köra ut Shahin. I ett annat samtal med en annan person hörs det hur Imad pratar i bakgrunden med någon på arabiska. Han säger då att det inträffade en explosion dagen före mot någon i Satudarah och att Shahins killar letar efter mig nu. Paco chattar med en person som är känd av polisen sedan tidigare. Paco skriver att han är ute efter att skjuta Hassan och att han annars ska gå på Hassans systrar. Det har ju sprängts utanför Samers systrar efter skjutningen mot Hassan. Paco skriver också att de höjde mig igår till 1,2. Det vill säga att någon har höjt priset på Pacos huvud till 1,2 miljoner. 19 augusti 2022. Klockan är strax efter 10 på förmiddagen den 19 augusti när 31-åriga Shahin, ledaren för Satudarah Assassins, kliver in i sal 52 på Rättscentrum i Malmö och sätter sig på åhörarläktaren. I salen pågår en rättegång där Samer, Milad och Paco åtalar för sin inblandning i en skottlossning i Malmö-stadsdelen Bunkeflo. När Shahin kliver in på åhörarplats blir det oroligt igen. Några av de tilltalade vinkar glatt och gestikulerar trots vakternas skarpa tillrättavisningar. Några timmar efter rättegången åker Shahin med sin syster och andra personer till köpcentrumet Emporia i Malmö. Polisen fick in larm om skottlossningen vid 17:07 på fredags eftermiddagen. Enligt vittnesuppgifter inifrån köpcentret ska en person plötsligt börja skjuta mot folk på varuhusets andra våning. Hundratals människor flydde från Emporia eller gömde sig i köpcentrumets butikslokaler när skotten föll. Flera på plats vittnar om kaosartade scener. Efter rökarna lagt sig visade det sig att 31-åriga Shahin skjutits till döds på nära håll och en 39-årig förbipasserande kvinna har träffats av skott och blir allvarligt skadad men överlever. Den 15-åriga skytten från Göteborg greps kort efter att han hade lämnat köpcentret och erkände att han höll i vapnet och mördade mannen. Han är även misstänkt för mordförsök på en kvinnlig turist från Norge som skadades när hon hamnade i skottlinjen. Ett misstag enligt skytten själv. Skytten greps i en förbeställd taxi och beställningen ledde polisen till en adress i Malmö. Och efter bara timmar slog polisen till på flera platser och kunde beslagta skjutvapen, sprängmedel och narkotika. I slutändan grips och häktas utöver 15-åringen 3 män till. Männen är 19, 25 och 40 år gamla och samtliga är misstänkta på sannolika skäl för medhjälp till mord på Shahin. En av de häktade för inblandning i mordet på Shahin är Samer som är med i Satudarah Assassins yngre bror. Brodern kan ses posera tillsammans med 25-åringen som också är häktad, tillsammans med en tredje man som är kopplad till adressen dit den 15-åriga skytten var på väg efter mordet, samt har samma namn som nämns i ett videoklipp direkt efter mordet på Shahin. Utredarna tror att förberedelserna och planeringen inför mordet som inträffade den 19 augusti pågick under minst 3 veckor. Men när den 15-åriga skytten som erkände mordet av Shahin omhäktades i slutet av november stod han misstänkt för att ha försökt mörda ytterligare 2 personer på samma tid och plats som mordet. Det rör sig om en vuxen och ett barn. Han häktades som misstänkt på sannolika skäl för såväl mordet och de 3 mordförsöken. 15-åringen nekar till de nya misstankarna. Det framgår även i förundersökningsprotokollet att Imad uppges av dansk och svensk polis har nära kopplingar och varit i samarbete med det danska kriminella gänget NNV i Köpenhamn. Den 2 december 2021 sköts en man ihjäl i Köpenhamn. Bara 20 minuter senare kunde polisen gripa 2 män som misstänkta för skjutningen. En 21-årig svensk från Göteborg och en 18-årig dansk. Vid gripandet hade männen med sig en Glock. Det ska ha varit svensken från Göteborg som var skytten och 18-åringen var chaufför i flyktbilen som de greps i. Totalt 5 män blev åtalade
och de 4 danska männen har alla koppling till danska gänget NMV. Enligt åtalet ska svenskarna anlitas som torped av danskarna. Dödsoffret var enligt uppgifter en Satudarah MC-medlem som NMV uppges ha en konflikt med. Mindre än 1 dygn efter mordet den 3 december sköts en annan ung man till döds på en svenskägd frisörsalong i nordvästra utkanten av Köpenhamn. 3 personer träffades av skotten som de 2 skyttarna avlossade. En 17-årig pojke dör av sina skador medan en 15-åring skadades och den 28-åriga ägaren till frisörsalongen träffades och fick livshotande skador. NMV anses ligga bakom. Ägaren till frisörsalongen har bröder som ingår i ett kriminellt nätverk i Söderkulla i Malmö som uppges ha en konflikt med bland annat NMV. Samma frisörsalong sätts i brand i början av februari 2022, 15 december 2021. Det var vid 15:50-tiden under onsdags eftermiddagen som polisen larmades om en skottlossning utomhus i ett bostadsområde i Bunkeflostrand. Vid adressen hittades en skottskadad man på gatan intill en parkeringsplats. Enligt polisen sköts mannen när han lämnade en byggnad och var på väg till en bil och flera personer blev vittnen till dådet. Mannen ska skjutits av flera gärningsmän enligt uppgifter med uppemot 20-30 skott som sedan flydde platsen i en svart Audi. Dödsoffret är en 25-årig dansk man som uppges ingå i tidigare nämnda Söderkulla-nätverk med bröderna och Imad plus flera NMV-medlemmar frihetsberövas som misstänkta för mordet. Kort efter mordet lades en bild upp på Instagram. Avsändaren hävdade sig vara det danska gänget NMV. Bilden var geotaggad vid mordplatsen i Malmö med ett budskap till gängets fiender. Åtal är att vänta för Shahin-mordet samt vad domen blir mot Imad och hans gruppering. Vill ni ha mer videos kring det svensk-danska gängkriget i Malmö och Köpenhamn?